Lektion 1. Fitnessrutin. Nåväl, jag börjar med en 10 minuters uppvärmning på löpbandet för att få upp pulsen innan mitt träningspass. Det är ett bra tillvägagångssätt. Uppvärmning är viktigt för att förebygga skador och förbereda din kropp för träning. Absolut. Jag tycker att det hjälper mig att känna mig mer energisk och fokuserad under mina träningspass. Ja. Det är viktigt att gradvis öka din puls för att få ut så mycket som möjligt av ditt pass. Jag tror att det också är fördelaktigt att lägga in dynamiska sträckningar innan du dyker in i huvudpasset. Definitivt. Stretching hjälper till att förbättra flexibiliteten och kan förbättra den övergripande prestandan. Låt oss dela med oss av våra favorituppvärmningsrutiner och se hur vi kan motivera varandra att hålla sig aktiva. Bra idé. Att ha en partner kan göra träningen roligare och hålla oss ansvariga. Jag är glad över att förbättra våra rutiner tillsammans. Lektion 2. Global medvetenhet. Erkänt över hela världen är det inte så tydligt vilka positiva fördelar som uppstår med detta. I vilket fall som helst råder det föga tvivel om dess inverkan. Absolut. Det är fascinerande hur vissa rörelser kan överskrida gränser och påverka globala samtal. Ja. Att förstå denna dynamik kan hjälpa oss att uppskatta samverkan i vår värld. Jag håller helt med. Det är viktigt att analysera effekterna av sådana rörelser på olika samhällen. Jag tror att det är viktigt att engagera sig i diskussioner om konsekvenserna av dessa trender. Definitivt. Medvetenhet kan leda till informerade handlingar och bättre beslutsfattande. Låt oss utforska hur vi kan bidra till dessa samtal och främja positiv förändring. Bra idé. Tillsammans kan vi bidra till att öka medvetenheten och uppmuntra till en eftertänksam dialog. Det är spännande att se hur våra ansträngningar kan göra skillnad. Lektion 3. Genomtänkta investeringar. Det är alltid värt att investera i produkter som överensstämmer med vår livsstil och värderingar. Det gör stor skillnad. Absolut. När vi väljer saker som speglar vår övertygelse ökar det vår övergripande tillfredsställelse. Ja. Jag tror att det är viktigt att inte bara ta hänsyn till priset utan även på effekten av våra inköp. Definitivt. Att stödja etiska varumärken kan bidra till en mer hållbar framtid. Jag tror att anpassa våra utgifter till våra värderingar kan leda till mer medveten konsumtion. Jag håller helt med. Låt oss diskutera vilka varumärken eller produkter som resonerar mest hos oss. Bra idé. Jag ser fram emot att upptäcka alternativ som återspeglar våra värderingar tillsammans. Jag också. Det kommer att bli en givande upplevelse att göra genomtänkta val. Jag kan inte vänta med att se hur dessa beslut positivt påverkar våra liv och världen omkring oss. Lektion 4. Projektering. Håller med. Låt oss göra en förstudie. Jag börjar arbeta med det imorgon för att säkerställa att vi täcker alla aspekter. Det låter som en gedigen plan. En förstudie kommer att hjälpa oss att utvärdera vårt projekts lönsamhet. Ja. Det är viktigt att samla in data och insikter innan man går vidare med något initiativ. Jag tror att det är viktigt att involvera olika perspektiv i studien för att säkerställa ett helhetsgrepp.
Definitivt. Samarbete kan leda till mer innovativa lösningar och ett starkare slutförslag. Låt oss sätta en tidslinje för studien för att hålla oss på rätt spår och ansvariga. Bra idé. Jag är spännande att se vilka insikter vi avslöjar under den här processen. Jag också. Det kommer att bli en produktiv resa mot att nå våra mål. Jag ser fram emot att skapa en grundlig plan som gör oss redo för framgång. Lektion 5. Säkerhet online. Absolut. Jag har läst om online-integritet och säkerhetsåtgärder. Det är ett så viktigt ämne idag. Jag håller helt med. Med så mycket information som delas online är det avgörande att skydda vår data. Ja, och att förstå hur vi skyddar vår personliga information är avgörande i denna digitala tidsålder. Jag tror att det är viktigt att hålla sig informerad om de senaste säkerhetsrutinerna och verktygen som finns tillgängliga. Definitivt. Att använda starka lösenord och tvåfaktorsautentisering kan förbättra vår säkerhet avsevärt. Jag tror också att utbilda andra om dessa metoder kan bidra till att skapa en säkrare online-miljö för alla. Låt oss utforska några resurser tillsammans som fokuserar på sekretess och säkerhetstips online. Bra idé. Jag är glad att lära mig mer och dela den kunskapen med andra. Jag kan inte vänta med att dyka djupare in i detta viktiga ämne. Lektion 6. Hållbart jordbruk. Bönderna besprutar grödorna med bekämpningsmedel för att döda insekter, så det är bra att överväga ekologiska alternativ också. Absolut. Även om bekämpningsmedel kan skydda grödor är det viktigt att väga deras inverkan på hälsa och miljö. Ja. Det är avgörande att främja hållbara metoder som gynnar både jordbruket och ekosystemet. Jag håller helt med. Att stödja ekologiskt jordbruk kan leda till hälsosammare matval för konsumenterna. Jag tror att det är viktigt att utbilda människor om fördelarna med att välja ekologiska produkter. Definitivt. Att veta var vår mat kommer ifrån kan påverka våra inköpsbeslut. Låt oss diskutera hur vi kan förespråka mer hållbara metoder i vårt samhälle. Bra idé. Tillsammans kan vi öka medvetenheten och stödja lokala bönder som prioriterar ekologiska metoder. Jag är glad över att bidra till positiv förändring i våra matsystem. Lektion 7. Observationsförmåga. De var klädda i en mörk luvtröja och fortsatte att krångla med sin väska. Det fångade definitivt min uppmärksamhet. Det är intressant. Det är otroligt hur mycket vi kan lära oss om någon bara genom att observera deras beteende. Absolut. Kroppsspråk kan avslöja mycket om en persons humör och avsikter. Ja. Det är viktigt att vara uppmärksam på dessa subtila signaler, särskilt i sociala situationer. Jag tror att observation kan hjälpa oss att få bättre kontakt med andra och förstå deras känslor. Definitivt. Låt oss diskutera hur vi kan förbättra våra observationsförmåga i vardagen. Bra idé. Jag ser fram emot att förbättra vår förmåga att läsa situationer effektivt. Jag också. Det kommer att bli en värdefull färdighet för både personliga och professionella interaktioner.
Jag kan inte vänta med att se hur denna praxis kan berika våra upplevelser. Lektion 8. Bröllopsfirande. Och vi ska dansa och ha det bra tills det är väldigt sent. Energin på bröllop är alltid smittsam. Absolut. Det är ett så glädjande tillfälle, speciellt när alla samlas för att fira kärleken. Ja. Jag älskar hur atmosfären förändras allt eftersom natten går, med skratt och musik som fyller luften. Definitivt. Dessutom, när bruden kastar sin bukett, ger den rolig och konkurrenskraftig stämning till festligheterna. Exakt. Det ögonblicket väcker alltid spänning bland de enskilda gästerna i hopp om att fånga det. Jag tycker att det är en härlig tradition som symboliserar lycka och framtida lycka i relationer. Låt oss se till att fånga dessa minnen på kameran. De kommer att vara omhuldade i många år framöver. Bra idé. Jag kan inte vänta med att se alla njuta av sig själva och skapa vackra ögonblick. Det kommer att bli en oförglömlig kväll fylld av kärlek och glädje. Lektion 9. Få ut det mesta. Du bör göra det bästa av varje minut. Tid är en rolig sak, eller hur? Det är det verkligen. Ibland känns det som att det flyger förbi, medan det andra gånger verkar dra ut på tiden. Ja. Jag tror att det är viktigt att uppskatta varje ögonblick och få ut det mesta av vår tid tillsammans. Jag håller helt med. Oavsett om det är att utforska nya platser eller bara njuta av en lugn kväll, är varje ögonblick viktig. Exakt. Låt oss planera några aktiviteter som gör att vi fullt ut kan ta till oss den tid vi har. Bra idé. Jag skulle gärna skapa en bucket list med upplevelser som vi vill dela tillsammans. Jag är exalterad över det. Det hjälper oss att fokusera på det som verkligen gör oss lyckliga och nöjda. Absolut. Låt oss börja brainstorma idéer direkt. Jag kan inte vänta på att se vilka äventyr som väntar oss. Lektion 10. Marknadsundersökning. Det är en bra idé. Vi måste göra en grundlig marknadsundersökning innan vi fattar några beslut. Absolut. Att förstå marknadsdynamiken kan hjälpa oss att göra välgrundade val. Ja. Det är viktigt att identifiera potentiella möjligheter och utmaningar som ligger framför oss. Jag håller helt med. Att samla in data kommer att säkerställa att våra strategier är välgrundade och effektiva. Låt oss beskriva de nyckelområden vi behöver fokusera på under vår forskning. Bra idé. Att identifiera vår målgrupp och konkurrenter kommer att vara avgörande för vår framgång. Jag är glad över att dyka in i denna forskning och avslöja värdefulla insikter. Jag också. Tillsammans kan vi formulera en gedigen plan utifrån våra resultat. Jag kan inte vänta på att se hur vårt hårda arbete lönar sig i slutändan. Lektion 11. Tekniska utmaningar. Båten stannar under vattnet. Vattenmotståndet saktar ner båten avsevärt. Det är intressant. Det är fascinerande att tänka på fysiken som är involverad i båtlivet och hur design påverkar prestanda. Ja. Bell trodde att om man kunde höja båten skulle det förbättra effektiviteten och hastigheten. Absolut.
Att förstå dessa principer kan leda till innovativ design som förbättrar funktionaliteten. Jag tror att det är viktigt att utforska hur teknik kan lösa verkliga problem som detta. Definitivt. Låt oss diskutera hur vi kan tillämpa dessa koncept på framtida projekt. Jag är glad över att brainstorma idéer som kan leda till genombrott inom design och teknik. Jag också. Det kommer att bli en upplysande diskussion. Jag kan inte vänta med att se vilka kreativa lösningar vi kommer med. Lektion 12. Reflektera över val. Men jag vill att du ska förstå att när jag bestämde mig, glömde jag inte landet eller imperiet. Det är en viktig poäng. Det är avgörande att överväga de bredare konsekvenserna av våra val. Exakt. Varje beslut vi tar kan få långtgående konsekvenser för andra. Jag håller helt med. Att vara medveten om hur våra handlingar påverkar samhället kan vägleda oss mot bättre val. Låt oss utforska sätt att säkerställa att våra beslut är fördelaktiga inte bara för oss, utan för samhället som helhet. Bra idé. Tillsammans kan vi förespråka ett ansvarsfullt beslutsfattande som tar hänsyn till olika perspektiv. Jag är glad över att delta i diskussioner som utmanar oss att tänka kritiskt om vår påverkan. Jag också. Det kommer att bli en meningsfull utforskning av våra värderingar och prioriteringar. Jag kan inte vänta med att se hur dessa samtal formar vår förståelse. Lektion 13. Teknisk hjälp. Kan du låna mig din bärbara dator i några timmar? Naturligtvis, men vad tänker du använda den till? Jag måste slutföra lite arbete, och min agerar. Jag lovar att vara snabb. Det är helt okej. Jag hjälper gärna till. Se bara till att spara ditt arbete ofta. Absolut. Jag uppskattar din förståelse. Jag tar väl hand om den. Inga bekymmer. Det är alltid bra att hjälpa varandra när vi kan. Jag håller helt med. Låt oss fortsätta stödja varandra i våra uppgifter och projekt. Jag ser fram emot att se vad du åstadkommer med den extra tiden. Tack. Jag kommer definitivt att göra det bästa av det och dela mina framsteg med dig senare. Jag kan inte vänta med att höra om det. Lektion 14. Historiska perspektiv. Kolonin var inte energisk och gjorde lite för att få nybyggarna att hitta mat. Det var en ganska utmaning. Ja, en medlem i företaget, kapten John Smith, spelade en avgörande roll för att förändra det. Absolut. Hans ledarskapsförmåga och beslutsamhet hjälpte nybyggarna att överleva under svåra omständigheter. Det är fascinerande hur hans ansträngningar vände saker och ting för kolonin och skapade en grund för framtida tillväxt. Ja. Att förstå dessa historiska sammanhang kan lära oss värdefulla lärdomar om motståndskraft och ledarskap. Jag håller helt med. Låt oss dyka djupare in i berättelserna om tidiga bosättare och deras kamp. Jag är glad över att lära mig mer om hur de övervann hinder och trivdes i ett nytt land. Jag också. Det kommer att bli en berikande utforskning av vår historia.
Jag kan inte vänta med att se vilka insikter vi upptäcker. Lektion 15. Kulinariska upplevelser. Jag hade en liknande reaktion när jag provade traditionell grekisk moussaka. Det var härligt. Det grekiska köket är fantastiskt. Blandningen av smaker och texturer gör varje maträtt till ett kulinariskt äventyr. Absolut. Moussaka är en sån tröstande rätt, speciellt med sina lager av aubergine och kött. Ja. Jag älskar hur den kombinerar ingredienser så harmoniskt. Det gjorde definitivt ett bestående intryck på mig. Jag tror att det är viktigt att utforska olika kök för att bredda vår smak och förståelse för andra kulturer. Jag håller helt med. Varje måltid berättar en historia och kopplar oss till ett rikt kulturarv. Låt oss planera en kulinarisk kväll där vi kan laga olika internationella rätter tillsammans. Bra idé. Jag är glad att experimentera med nya recept och smaker i köket. Jag kan inte vänta med att se vilka läckra måltider vi skapar. Lektion 16. Vetenskaplig utredning. Krafter från forskare i laboratorier och testfält är avgörande för att främja vår förståelse av världen. Absolut. Rigorösa tester och experiment lägger grunden för banbrytande upptäckter. Ja. Den fria universitetsmodellen uppmuntrar mer tillgängliga forskningsmöjligheter för blivande forskare. Jag håller helt med. Att tillhandahålla resurser och stöd kan främja innovation och samarbete. Jag tror att det är viktigt att främja vetenskaplig läskunnighet och nyfikenhet bland studenter. Definitivt. Att uppmuntra kritiskt tänkande kan leda till en ny generation av tänkare och problemlösare. Låt oss diskutera hur vi kan stödja utbildningsinitiativ som främjar vetenskap och forskning. Bra idé. Tillsammans kan vi förespråka program som inspirerar framtida forskare. Jag är glad att få bidra till denna viktiga sak. Lektion 17. Delade utrymmen. Vi har bara ett badrum, så vi ställer upp för att använda det. Det är bra att ha mer än en för bekvämligheten. Absolut. Att ha flera badrum kan avsevärt minska väntetiderna och förbättra komforten i hemmet. Ja. Det är viktigt för ett hushåll att fungera smidigt, särskilt under hektiska morgnar. Jag håller helt med. Jag tror att det är viktigt att tänka på praktiska arrangemang när man bor med andra. Låt oss diskutera hur vi kan optimera utrymmet vi har samtidigt som vi överväger framtida behov. Bra idé. Att planera i förväg kan hjälpa oss att undvika potentiella olägenheter i framtiden. Jag ser fram emot att brainstorma lösningar som gör vår livssituation mer bekväm. Jag också. Här för att skapa en mer funktionell och trevlig hemmiljö. Absolut. Tillsammans kan vi göra genomtänkta förbättringar. Lektion 18. Bröllopsglädje. Det hjälpte också att hans bror Jeb nu var guvernör i Florida. Bröllopet skulle säkert bli en storslagen affär. Absolut. Med sådana kontakter kommer det att bli en fest att minnas, fylld av glädje och spänning. Ja.
Jag kan redan föreställa mig de vackra dekorationerna och den livliga atmosfären när alla samlas för att fira. Jag håller med. Det är underbart hur familjeband kan förstärka sådana speciella stunder och göra dem ännu mer meningsfulla. Och dansen. Jag kan inte vänta med att se alla på dansgolvet och fira till långt in på natten. Ja. Dans förenar människor och det skapar oförglömliga minnen som alla kommer att vårda. Dessutom, när bruden kastar sin bukett, lägger det alltid till ett roligt inslag för alla singelgäster. Exakt. Det är en rolig tradition som väcker spänning och hopp för dem som fångar den. Jag ser fram emot att fånga alla dessa ögonblick med kameran. De kommer att vara fantastiska att se tillbaka på. Lektion 19. Middagsplaner. Restaurangen klockan 19.00 låter perfekt. Jag ser verkligen fram emot vår utekväll. Stor. Jag kan inte vänta med att unna mig lite utsökt mat och hinna med allt. Ja. Det är alltid trevligt att njuta av en god måltid med trevligt sällskap. Det gör upplevelsen ännu roligare. Absolut. Jag har hört underbara saker om atmosfären och menyn på det stället. Jag är exalterad över att prova något nytt. Det är alltid kul att utforska olika kök tillsammans. Helt klart. Låt oss göra det bästa av det och kanske till och med beställa några rätter att dela på. Det är en fantastisk idé. Att dela mat gör att vi kan uppleva fler smaker och ha en fantastisk tid. Jag håller helt med. Då ses vi på restaurangen, redo för en härlig kväll. Kan inte vänta. Det kommer att bli en underbar kväll. Lektion 20. Historisk utveckling. Britterna etablerade en ny huvudstad för Nova Scotia i Halifax, vilket var en betydande utveckling i deras koloniala historia. Ja, och de började ta in engelsktalande nybyggare för att stärka sin närvaro i regionen. Absolut. Detta drag hjälpte till att forma det kulturella landskapet i Nova Scotia, vilket påverkade dess tillväxt och utveckling. Det är fascinerande hur dessa tidiga beslut lade grunden för det mångfaldiga samhälle vi ser idag. Verkligen. Att förstå denna historia ger oss insikt i de utmaningar och triumfer som dessa nybyggare står inför. Jag tror att det är viktigt att inse effekterna av dessa historiska händelser på vårt nuvarande samhälle. Låt oss utforska mer om de tidiga nybyggarna och deras erfarenheter av att etablera ett nytt liv. Bra idé. Jag ser fram emot att få upptäcka mer om denna rika historia tillsammans. Jag kan inte vänta med att lära mig om berättelserna som formade Nova Scotia. Lektion 21. Perfekt grillväder. Hej, vädret är helt perfekt för en hemmagrillfest. Tycker du inte? Jag kunde inte hålla mig mer. Föreställ dig bara doften av grillad mat som svävar genom luften. Det låter förtjusande. Rätt. Vi kunde elda upp grillen och kanske bjuda över några vänner på en rolig kväll. Det låter som en plan. Vad skulle du vilja grilla? Hamburgare, varmkorv eller kanske några grillade grönsaker? Jag trodde att hamburgare skulle vara fantastiskt, speciellt med alla pålägg vi kan ställa ut. Åh,
Och glöm inte de fräscha salladerna och några uppfriskande drinkar som komplement till måltiden. Absolut. En fin kall lemonad skulle passa perfekt till hamburgarna och hålla alla svala. Vi kan också sätta upp några utomhusspel för att hålla energin livlig medan maten lagar mat. Det är en lysande idé. Lite vänlig konkurrens kommer definitivt att öka det roliga. Lektion 22. Resplanering. Absolut. Vi kan skapa en resplan och få ut det mesta av vår tid där. Det låter smart. Jag tror att planering i förväg kommer att hjälpa oss att utforska allt vi vill se utan att skynda på. Exakt. Vilken typ av aktiviteter tycker du att vi ska ha med i vårt schema? Jag skulle älska att besöka några lokala attraktioner och kanske prova några populära restauranger också. Bra idé. Vi kunde till och med avsätta tid för några spontana äventyr. Ja. En balans mellan planerade aktiviteter och fritid skulle vara perfekt för att njuta av stunden. Ska vi också överväga att kolla in några festivaler eller evenemang som händer under vårt besök? Absolut. Dessa lokala upplevelser kan verkligen förbättra vår resa och göra den minnesvärd. Jag ska leta upp alla festivaler i området för att se vad som händer medan vi är där. Lektion 23. Lågt hängande frukt. Vi klättrade aldrig upp på en stege för att nå persikorna. Vi sträckte oss precis efter den lågt hängande frukten. Det är ett smart sätt att tänka på det. Det betonar hur ibland de enklaste möjligheterna är de bästa. Exakt. Varför komplicera saker när de bästa alternativen ligger framför oss? Det är en bra påminnelse om att hålla saker enkla och fokusera på det som är lättillgängligt. Ja. Dessutom tillåter det oss att maximera våra ansträngningar utan onödiga utmaningar. Och det handlar också om att ha tålamod och vänta på att de rätta möjligheterna ska komma till oss. Absolut. Ibland kan ett steg tillbaka leda till att vi hittar de bästa resultaten. Jag älskar det perspektivet. Det uppmuntrar oss att uppskatta de små vinsterna på vägen. Definitivt. Varje liten framgång räknas och bygger upp till något större. Lektion 24. Diskutera detaljer. God morgon. Jag är glad att du tog upp det. Vilka detaljer har du i åtanke? Tack. Jag tänkte att vi kunde diskutera våra projektdetaljer och sätta upp några tydliga mål. Det låter produktivt. Att sätta upp tydliga mål hjälper oss att hålla fokus och på rätt spår. Exakt. Jag tror att om vi beskriver våra uppgifter kommer vi att kunna hantera vår tid mycket bättre. Håller med. Dessutom låter det oss identifiera eventuella utmaningar vi kan möta framåt. Ja, och genom att förutse dessa utmaningar kan vi förbereda lösningar i förväg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är alltid bättre att vara proaktiv snarare än reaktiv. Absolut. Ska vi skriva ner allt för att säkerställa att vi inte missar några viktiga punkter? Ja. Ett tydligt register kommer att göra det lättare att hänvisa tillbaka till våra idéer när vi utvecklas. Lektion 25. Rapportera skada.
Jag ska ta en bild på skadan också, visst. Ska vi ringa polisen? Ja, jag tror att det skulle vara det bästa tillvägagångssättet. Det är viktigt att rapportera sådana här incidenter. Jag håller med. Att ha en officiell rapport kan hjälpa till med eventuella försäkringskrav senare. Exakt. Dessutom säkerställer det att allt dokumenteras korrekt för framtida referens. Låt oss också samla in eventuella vittnesuppgifter medan vi väntar på att myndigheterna ska anlända. Bra idé. Det kommer att stärka vår sak och ge ytterligare klarhet om vad som hände. Jag kommer att se till att göra anteckningar om allt vi ser och hör under tiden. Det låter smart. Att vara noggrann nu kommer att spara oss mycket besvär senare. Förhoppningsvis kan situationen lösas snabbt och effektivt med deras hjälp. Lektion 26. Utforska idéer. Det är en bra idé. Jag kanske borde prova det också. Vad gör du mer? Tja, jag har utforskat olika hobbyer på sistone och alla har sin unika charm. Verkligen. Jag vill gärna höra mer om dem. Vad har varit din favorit hittills? Jag tycker att måleriet har varit det mest tillfredsställande. Det låter mig uttrycka min kreativitet. Det låter fantastiskt. Jag har alltid beundrat människor som kan skapa vacker konst. Det är väldigt roligt och det är också ganska terapeutiskt. Du borde ge det ett försök. Jag kanske bara gör det. Vad mer tycker du skulle vara värt att testa? Kanske laga mat. Det är en praktisk färdighet och ett bra sätt att imponera på vänner och familj. Matlagning låter tilltalande. Jag skulle kunna använda lite inspiration i köket. Lektion 27. Ansluta enheter. Låt mig försöka ansluta på min enhet för att se om det fungerar. Det är en bra idé. Ibland kan en ny anslutning lösa alla våra problem. Rätt. Tekniken kan vara lite petig, men det brukar lösa sig med en enkel återställning. Exakt. Plus, om en enhet inte fungerar kan vi alltid byta till ett annat alternativ. Jag ska kontrollera inställningarna och se om det är något som behöver justeras. Låter bra. Allt handlar om felsökning tills vi hittar rätt lösning. Ja, om allt annat misslyckas kan vi konsultera användarmanualen för vägledning. Det är sant. Ibland finns svaret där i instruktionerna. Tack och lov förbättras tekniken ständigt, vilket gör det lättare för oss. Lektion 28. Analysera en löpare. Bara en hemsk löpare. Man skulle behöva titta på alla omständigheter som gjorde att personen förlorade loppet. Det är en rättvis poäng. Det finns alltid faktorer som kan påverka prestation, som väder eller träning. Exakt. Ibland handlar det inte bara om individen. Externa element spelar en stor roll. Och låt oss inte glömma mental förberedelse. Det kan avsevärt påverka hur någon presterar. Absolut. Ett självsäkert tankesätt kan vara skillnaden mellan att vinna och att förlora.
Dessutom kan skador också hindra en idrottares prestation, vilket ofta förbises. Ja, en enda skada kan spåra ur månader av hårt arbete och träning, vilket påverkar deras totala resultat. Det är viktigt att analysera hela bilden innan man gör bedömningar. Definitivt. Varje idrottare har sin historia och utmaningar de möter under tävlingar. Lektion 29. Naturparksbesök. Det låter bra. Vart ska vi gå? Vad sägs om att besöka den lokala naturparken? Jag älskar den idén. Naturparker är perfekta för att njuta av naturen och för att få kontakt med naturen. Exakt. Vi kan utforska vandringslederna och kanske till och med ha en picknick medan vi är där. En picknick låter härligt. Vi kan packa lite snacks och njuta av den friska luften tillsammans. Dessutom kan vi upptäcka ett intressant djurliv längs stigarna, vilket kan vara spännande. Det skulle vara en underbar bonus. Jag tycker alltid om att titta på djur i deras naturliga miljöer. Låt oss se till att ta med våra kameror för att fånga dessa ögonblick. Absolut. Att ha minnen att se tillbaka på gör upplevelsen ännu mer speciell. Jag kan inte vänta med att komma ut och fördjupa oss i naturen. Lektion 30. Enkel inramning och fotografering. Enkel inramning och fotografering. Det är ett trevligt tillägg. Det kommer att vara till hjälp för vårt projekt. Exakt. Att förenkla dessa processer kan leda till bättre resultat och spara tid. Jag har märkt att tydliga riktlinjer gör en enorm skillnad i kvaliteten på vårt arbete. Ja, och när vi effektiviserar våra metoder tillåter det mer kreativitet i våra bilder. Absolut. Det handlar om att hitta rätt balans mellan effektivitet och konstnärliga uttryck. Jag håller med. Dessutom kan vi experimentera med olika vinklar för att förbättra våra bilder. Det låter spännande. Lite experimenterande kan leda till fantastiska resultat. Jag ser fram emot det. Låt oss omsätta dessa idéer i praktiken och se vad vi kan skapa. Tillsammans kommer vi att göra fantastiskt innehåll som vi alla kan vara stolta över.